I see you have a bright future. Det var väl någonting här. Eller så är fel. Ajo. Varför tog du upp vapnet? Okay. Oh, oh shit, jävlar. Dive, ju. Varför kom ni på mig för? Oh, jag har gjort det. Okej. What? Vad är det här din? Ah, pojke. Oh. Play the guitar. Jag ska spela en liten sång för dig, Elisabeth. Ja, tänkte att jag skulle sjunga. Be unbroken by and by. By and by is a better home awaiting in the sky. In the sky. Ah. Det var beautiful. Så vackert. Kan verkligen sjunga, Elisabeth. Kan vi inte spela en gång till? En gång till, en gång till. Fan, det går inte. Jävla skit. Jävla skit. Ät upp de där. Så, pojke. Ja, nycklar. Oh, fan. Find the box to unlock. Box. Spännande. Det gäller bara att hitta denna. Åh, min näsa klias, herregud. Akta. Booker, there's a lockpick over there. Aha. Men jag når den inte, du står liksom lite väg. Vad fan såg du lockpicken? Hur fan såg du den där igenom? Ja, vi kan lyssna. Ace fits one. When you force deep underground, well, you see things from the bottom up. And down at the bottom of the city, I saw a fire burning. A fire's got heat a plenty, but it ain't got no mouth. Daisy. Now she got herself a mouth big enough for all the fires in Columbia. Fucking Daisy. Okej, så den här boxen, vart kan den finnas, tror jag? Det är en bra fråga, det. Inte här inne i alla fall. Why has folk forsaken us? Har ni sett någon box någonstans? Jag skulle verkligen vilja hitta den här lådan.
She's all we still have. Please, help her. Vem? Jag kommer inte in där liksom. Lockpick. Okej, jag tror vi har sökt igenom hela skiten här. Det är ingen låda här. Det här är verkligen ödelagt. Alltså. Ingen låda här. Nothing. Jag vill bara fortsätta då. Ja. There's a tear over there. Va? Vart? Hur fan ser du det? Där. Hur fan kan du se sådana saker? Har du typ så här superpower-ögon eller någonting? Sack. Vad var den bra för? Jag behöver fan ingen food eller någonting. Vad fan gör de för något? Jaha, allihopa var döda. Oj då. Good, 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 good. Open it. On it. Men vad var det bra för då? Inte för jag hade använt garage för dem där istället för att man skulle börja slåss. Vad fan vet jag. Ah, dude. Vad är detta? Fattigdom. Överallt. Tejp. Fan det här. Guilty Labo Agitator. Väldigt mystiskt. Där sitter du och käkar. Bulliard. Åh, ett gear. Kan det vara? New hat. Increase throttle and braking control on skylines. Ja. Antar att det går att använda den. Kanske det är någon här som snackar nu. Booker, there's the impound. We're gonna have to get through an army to get those tools. Och jävlar, de kan åka runt på de här jävla skiten också. Det var så fan. Så. Jag
träffa inte dem. Det är så jättebra. Jag tycker det laggar lite här. Ah, fuck! Ah, shit! Shit! Vad är de där för något? Ah, herregud! Herregud, asså. I found ammo. Catch. Ja, ge mig ammo. Thanks. Tack. It was just here. Go ahead. There you go. Åh, för helvete. De är så smarta de här. Ah, Jesus. Jesus. Kunde jag ta det? Eller? Nej. Åh, oh, herregud. Åh, oh, den gick sönder fan bra. Den når inte den. Fan. Ge mig ammo då, kärn jävla. That'll do. Åh, herregud. Jag ställer mig. I'm out. Fy fan vad de skjuter på mig. Take this for the bleeding. Catch. Ah, tack. Got it. I'll try to keep this off. Have you found anything yet? Hey. Ah, här kommer jag dö. Jävla skit. Bättre, bättre, bättre. Hitta lite ammo, hälsa åt mig. Lisbeth, hitta lite hälsa åt mig, tack.